Hej, hej, hej allihopa. Välkomna tillbaka till en ny video. Sista födelsedagsvideon för i år. Ja, i den här födelsedagsvideon så nu tänkte jag visa alla mina födelsedagspresenter. Nu ska jag visa några som jag fick av min moster, Johan och mormor och morfar. Ja, det första jag tänkte visa är jag fick lite påskgodis. Sån här, ni ser. Jag fick det idag på min födelsedag. Nice, det blir bra. Ja, jag pratar inte så mycket, men jag pratar lite ibland. Vi pratar mycket om det här viruset, men jag får inte nämna namnet. Det kommer YouTube ta bort den här videon. Så vi pratar om det som försöker typ stoppa allt. Jag får inte nämna namnet. Då kan den här videon bli blockad. Ja, YouTube gillar inte att säga det. Nej. Och sen fick jag ett presentkort så här, jag kan handla på lager 157. Ett presentkort. Så jag kan handla några kläder på lager 157. Och jag får inte nämna hur mycket kronor är. För då kanske någon av er försöker ta sig hit och ta de pengarna. Så jag ska inte nämna hur mycket pengar var. Nej. Jag får inte nämna att man ska inte nämna hur mycket pengar jag får. Sen fick jag ett busskort. Om jag ska nu åka någon annanstans med så här 200 nummer på bussarna. När jag ska ta mig typ Blädinge. Att skölja. Så tar man det här. Så har jag det här busskortet nu. Som jag åker på. Inte som kommer göra så ofta, men jag kommer göra det ibland. Jag vill ta mig till moster och Elin. Ja, så kan jag. Eller till mormor och morfar när de åker, för de är rätt gamla mormor och morfar. De är rätt trötta. Ja, och då är det här bra. Om ingen åker hämta mig, så kan jag åka buss. Det är ju smidigt. Ja, sen har jag en dekorationsduk som ska vara inne i mitt rum nu, som ni kanske kommer se i vissa av mina videos. Ja, och det där med att flytta hem från 1 maj, det blev inte av, för de ångrade sig. Att vi skulle flytta dit och att de ville bo här. De ångrade sig. Så vi kommer inte flytta 1 maj. Det var synd. Jag kan ta det om med en annan video. Ja. Här har vi en sån dekorationsduk. Och den är jag nöjd över. Och nu ska jag visa något som folk aldrig typ vinner på. Triss. Jag fick 2 trisslott. Jag har inte skrapat den. Men jag ska skrapa. Det finns chans till 25 miljoner. Om jag vinner typ miljoner här. Jag ska inte visa er då. Nej. Jag ska absolut inte ens visa om jag vinner 30 för... Man ska inte visa om pengar. Nej. Men jag fick i alla fall trisslotter från Uffe. Och det är jag nöjd över. Jag är nöjd över presenten. Och så det sista. Som jag har väntat på länge. Penfodral. Men det blev inte supermål. Men jag får duga så länge. Jag kommer säga till moster om jag har supermål på penfodral. Ja, man kan ha typ suddegummi. Det är penfodral kallas det. Ja. Så ser den ut. Det blir bra. Så jag kan ha penny i. I det här och tar man det här till lektionen och så har man penna i. Ja, så har man penna i och suddgum och allt, så är det redo. Nice, och det var bara en toalett. Ja, då har jag visat alla mina födelsedagspresenter i den här videon. Gilla, kommentera på några resor på ringklon, dela som missar ni alla nästa video. Och tills nästa år jag gör en födelsedagsvideo, då är jag 20 år nästa år. Nästa gång jag gör en födelsedagsvideo på min födelsedag, så är jag 20. Ja, men då får jag tacka för att titta på videon. Gilla, kommentera på några och kommentera om ni vill. Jag ska visa mina födelsedagspresenter till nästa år. Kommentera det. Så hörs vi i nästa video. Hej då. Ha det bra, så hörs vi i nästa video. Hej då.